Alltså jag hade planerat nu här idag skulle jag äntligen påbörja min extreme garderobs makeover, vilket innebär stor rensning av kläder och liksom försöka göra om stylen där inne. Ni vet, det är fortfarande prinsessstil där i. Jag behöver få in New York även i garderoben. Jag har liksom väggord, väggtext eller vad fan det nu heter. I am happy here. Och nu när jag säger det till er, då fattar jag, då förstår ni bara, ja, men det är som carpe diem. Alltså det är same shit men bara different citat liksom. Men när jag sa det där till mamma, jag bara, jag måste ta bort den här. Hon bara, nej, vadå? Det var första gången jag kände att min morsa inte förstod mig. Hon förstod inte att jag hatade väggtexten. Och det var nästan orolig, bara, åh nej, håller vi på att glida ifrån varann? Nej, men jag tror att hon bara kom ihåg hur jävla glad jag var. För jag kommer ihåg, det kanske var just därför också. Åh nej, nu får jag dåligt samvete. För jag tror till och med att det var så att mamma, alltså, överraskade mig när jag kom hem. Jag hade ju varit i Stockholm eller någonting. Kommer hem, då hade hon tapetserat väggen. Och så hade hon ju hittat den där väggtexten. I am happy here. Och alltså, jag älskade det ju då. Men nu som sagt, mitt nya 27-åriga liv, så känner jag att det är lite white trash och att jag vill gå vidare. Det här är alltså jag som återigen försöker ta avstånd till mitt glittriga jag, kan man säga så. Jag försöker gå en annan väg än det dit jag egentligen hela tiden dras. Bara, rosa katter och glitter. Nej, nu ska vi ha minimalistisk stil. Vi ska ha hård New York-stil även i garderoben. Alltså jag börjar tänka det. Det här är verkligen så jävla jag. Ni vet, det är allt eller inget. Antingen ska jag ha rosa katter och kaniner, eller så blir det Lisbeth Salander, ni vet, så här helt svart skinn och läder. Jag har aldrig något mellanting. Alltså jag kan aldrig bara hålla mig till lagom. Det är jättekonstigt. Men ja, just nu känner jag att vi har inte tid med personlig utveckling. Vi har förlorat nog med tid. Ja, för som sagt, jag hade ju planerat att jag skulle göra det här idag. Vaknade på morgonen och bara, äntligen är dagen kommen. Nu ska jag göra om i garderoben, för jag har ju varit så jävla taggad på det här också. För att det ser för jävligt ut där inne. Och det har gjort det så jävla länge. Så liksom det där I am happy here, det stämmer inte ens. Alltså inte ens lite, utan istället blir det alltså more shit here, kan vi byta ut den där väggtexten till. För att alltså stökigt liksom. Ett stort problem att jag inte har gjort det här tidigare är för att jag inte vet vad jag ska göra av alla grejer. Ni vet, jag försökte där med Sandris bloppis. Och det funkade ju bra och sådär. Men det tar alldeles för mycket tid. Alltså det går, jag får inte ihop det. Men nu är det nya tider. En ny värld öppnar sig för mig. Jag ska sälja mina kläder via J-Trade. Och jag hittade J-Trade via Instagram. Så det är inte bara mina kläder ni kommer att kunna köpa där, utan, alltså jag ska säga, det finns jättemånga. Chloé Schutterman, alltså, hon är så jävla snygg. Men också klädstil to die for. Janni Deler, Sanna Jörnvik, världens finaste människa. Också så jävla snygga kläder. Ja, det är jättemånga som säljer sina kläder där. Så verkligen ett tips. Jag kommer länka till min shop i beskrivningen. Nu är jag dock inte säker på att mina kläder är uppe där än. För ni vet, ja, jag rensar ut kläderna nu. Sen ska ju det liksom skickas och de ska fotas och... ja, det tar ju sin lilla tid. Men jag lägger som sagt länken i beskrivningen. Så kan ni ändå gå in och följa butiken. Så får ni en notis när det är uppe. Och jag kommer att sälja rubbet. Sommarkläder. Vårkläder. Ja, men skor och väskor, det är sånt har jag aldrig lagt upp förut. För jag har bara kollat på det, bara, hur postar man det här liksom? Ingen aning. Det kommer bli så jävla mycket enklare nu med J-Trade. Alltså det känns som ett ny värld öppna sig för mig. Jag hittar ett sätt. Så kommer det vara skitbra både för mig och er. Så jag hoppas att ni ska gilla det. In och följ redan nu, och det här kommer ju liksom, ja, men alltså komma in grejer löpande. Yay! Men just det jag skulle komma fram till var att jag vaknade på morgonen. Idag ska man rensa garderoben, och jag älskar ju att rensa, så jag tycker det är skitkul. Men, ding ding! Då kommer målaren. Åh, vad har jag läst på dessa målarkarar. Och det är alltså mitt största problem faktiskt med karar överlag. Detta jävla visslande. Alltså jag förstår mig inte på det. Det måste få ett stopp. Alltså det känns jävla ironiskt att jag sa sådär just nu. För jag känner bara att jag säger att det största problemet med karar är visslingen. Sen har man just idag läst om Paolo fucking Roberto. Och ja. Det finns helt enkelt mycket problem med karar. Om man säger så. Alltså jag är så arg idag. Jättearg är jag. Ett av de mindre problemen med karar, men ändå som är jävligt irriterande, är alltså att de ska ju vissla hela tiden. Och det här gör ju även min egen kar. Och det är så, fattar man inte själv att det är så irriterande att lyssna på. Alltså typ är jag på ICA och så är det en gubbe framför mig. Alltså jag kollar på honom, alltså det, jag kollar på honom med en blick som kan döda människan. De bryr sig inte. Jag är också så jävla typisk karar. Nej, men ja, det är en ung tjej som kollar på mig och ser. Och det är så här, han mår säkert bra när han ser hur irriterad jag blir. Jag kan inte prata med en karar.
Ja, tack. Åh nej. Hörde han vad jag sa? Det var en kar som kommer med posten. Inte alla män. Inte alla. Nej, men han är faktiskt jättesnäll. Och jag pratade med gubben idag också faktiskt. Alltså jag kände det. Det är inte många människor som får mig att le. Det där låter ganska sorgligt liksom. Men nej, det, jag är inte en sån som lätt, alltså, jag är inte lätt till att skratta och le liksom. Alltså kollar jag på tv, Måns han sitter så här. Det är allt alltså. Men alltså jag sitter så här. Det är inte ofta jag ens drar på smilbandet. Förutom Makos. Alltså, när Lisa sa alla utom du har frälst Marcus. Och så, alltså, när de klippte in det här uttrycket, hans ansiktsuttryck. Gud, jag kan inte hålla en tråd ens lite just idag, känner jag. Var var jag? Hata karar. Återkommande ämne. Ja, men just det. Några bra karar. Gubben får mig alltid att le. Men ja, det ska jag komma fram till. Målaren kom med idag. Och därför kunde jag ju inte göra garderobsrensningen. För att det var typ lite konstig stämning. Och ska jag sitta och filma mig själv och typ, den här sexiga BH:n ska jag nog inte ha kvar. Alltså jag kände bara, det kan bli konstigt. Så jag måste vänta på att han ska bli klar. Och nu äntligen. Men hur är klockan? 5:20. Och det är liksom fredag kväll nu. Måns kommer väl hem typ snart. Vi tänker att vi ska ha en date night ikväll. Alltså det var skitlänge sedan vi hade det. Hur verkligen var det fullt upp nu på senaste helgerna? Alltså jag har aldrig gjort så här mycket i hela mitt liv liksom. Vet du, först var vi fira morsan i en stuga. Sen så var det Uppsala. Sen så hade jag min födelsedagsfest. Så det har verkligen varit full rulle. Jag har verkligen sett fram emot en lugn date night med min man liksom. Men vi kör väl igång med rensningen. Jag hinner väl göra lite grann innan Måns kom hem, tänker jag. Och så här ser det just nu ut i min så kallade garderob. Det här måste vi nu bära ner i förrådet. Det är liksom rökmaskin och pynt och så. Här har jag en sopsäck med, jag vet inte vad. Det står sommar på den. Nej, just ja. Den här är klar. Alltså det här var nu, jag har nyss rensat ur i sovrummet. Så det här är redan en säck med det jag ska sälja. Vit kavaj, snygg kjol. Alltså nej, jag vet, det här kommer bli såhär. När jag går in i det jag ska sälja, du vet, då plockar jag alltid tillbaka grejer. Ja, det här är en klar. Och det här hade jag fotat till i bloppisen. Där inne har jag två kassar med sommarkläder som jag måste börja med att gå igenom. Och sen är det ju skor och väskor som verkligen är kaos. Lampor någon? Kristallkronan till salu. Även, ja, den där köpte jag och det funkade allt. Nej, just det, den var trasig eller vad fan det var. Där har vi det. I am happy here. Åh, alltså det, ni ser, det är inte bra ordning. Liksom här har vi en betongborr mitt i allt. Den kommer också upp i min J-Trade-butik. Vi ska sätta upp en spegel, men jag tror att både jag och Måns har glömt att vi har den här. Men så att, ja. Ni vet, här har jag också massa skor. Jag hade ju fan fetisch på glittriga skor. Steget. Kolla igenom vad som finns i de här. Ett stort problem här inne är att det finns ingen el. Visst är det jättekonstigt? Fast det här var ju egentligen ett förråd. Jag vet inte om ni kommer ihåg det. Om ni har hängt med väldigt länge på denna channel. Och här kommer då alltså bli walk-in closeten. Nu ser det ut som skit, men det kommer bli bra. Vänta, öppna den där lådan och se om doftoljorna är där i. Nej, det var de ju inte. Ingen doftoljor. Ja, men alltså det här ser ju ut som att komma från källaren. Tänkte att vi målar allt lite, ja. Bruna. Ja, verkligen. Bra tänkt. Tack. Vi gör det imorgon. Men ska, det här var en väldigt stor och ful garderob. Där kan jag ha min garderob. Nej, men ska vi ha kvar den här? Ja. Där skulle jag vilja ha spegeln så man kan få spegla sig, eller hur? Där, kan du inte ha den här? Eller du kan ju också hänga upp. Jag och kan även ta ett städskåp. Tack. Det är inne nu. Nej, men Isak. Ni kan ju måla insidan också. Ja, vi lämnar det tills vidare. Men lol. Ja, men så ni ser, vi har verkligen mycket att göra. Så keep on rocking. Så det var ju liksom förrådsstilen. Så vi har ju målat här inne och tapetsera och verkligen piffat upp. Alltså jag vet inte om det är, alltså, för att det är ett förråd, det inte finns någon el. För jag tänker att det hade verkligen varit nice att ha bra belysning här inne. Jag har försökt kolla på batteridriven belysning. Det finns ju typ så här LED-lister man kan köpa. Och sen såg jag nyss, när Cammy köpte till sin bil, köpte hon så här spotlights. Så det skulle ju kanske vara någonting. Men det är alltså min erfarenhet av lampor på batterier, att de inte lyser så jävla mycket. Eller? Ja, det är i alla fall inte prio 1. Utan prio 1 är som sagt rensa bland kläderna.
Sommar 2019. Vi tar en check-in. Denna kommer säljas i butiken. Två systrarna, även med snygg logotyp här bak. Sisters. Åh, den här är fan fin. Den här hade jag på midsommar. Nu kommer jag använda den igen. Den här är fan cool alltså. Men som sagt, min nya 27-åriga jag. Jag vet inte. Åh nej, det är en sån här beslut jag inte kan ta. Jag måste ju ha min mamma här. Undrar om jag kan ringa henne på FaceTime. Hallå. Hej, vad görs? Ser du mig? Ja, jag ser dig. Spara eller sälja? Är den kavaj? Ja, det är en jacka. Är jag för gammal för den här nu? Ja. Va? Linneklänning med knappar. Ja, men den där är ju fin och tidlös. Den är jättesöt och fin, men jag hade den aldrig förra sommaren. Den här då, inköp år 2012. Men gud, svimmar du? Jag tappade bara lite grejer, lite teknik. Nej. Midsommarklänning. Men den är ju fin. Jo, visst är den det. Rebecca Stella. Nej, nej, nej. Guldtuben. Alltså gud vad grejer jag sparar. Men den här är väl också ganska tidlös. Mitt första år på guldtuben. Mhm, jag kan inte ens minnas att du har haft den där. Ja, jag vet inte jag ska använda den. Den är lite för classy. Okej. Okay. Lite för... Och du menar att du är inte classy? Precis. Vit kavajklänning. Har du flera den där modellen? Ja, det är bättre att sälja den i shoppen. Och det här var ett konstigt köp. Det här tänkte jag att jag skulle ha på stranden. En playsuit. Men det kanske jag ska ha på stranden. Är det en shorts? Ja, det är shorts och linne som sitter ihop. Man drar bara på sig. Ja, men den är ju användbar. Ja, den är typ det. Hoppas det blir varm sommar. Ja, fan också. Vit jeansjacka. Jag kan ju prova den. Åh, den här jeansjackan. Men vänta nu. Den här då. Pimp My Ride. Nej. Den här modellen vet jag. Röd prickig röd klänning. Ja, kanske det. Och kolla, det känns som att rött passar jättebra till mitt nya hår. Ja, verkligen. Tyck du? Oh! Vad är det? Den här hade jag helt glömt bort. Det är en jumpsuit som är hög i halsen. Åh, oh, vad snygg. Tyck du? Ja. Den här kunde jag ha haft på min fest. Ja. Så nu skrämmer oss någonting. Vad ska ni äta idag? Burgare. Hemmagjorda? Ja. Oj. Vi har aldrig gjort det. Har ni inte? En till prickig fast svart. Var den klänning eller? Ja. Åh, oh, det här var fan min favorit från förra året. Klänning. Ja, den var fin. Just det, den här hade jag när vi var på båten och åt kräft. Nej, räksallad. Den var ju väldigt fin. Vem jobbar du? Ja. Sover då en påse klar. Det ska bli så jävla nice att få ordning här i. Cykelbyxor. De kommer i shoppen. Det kändes som svampinfektion när jag såg dem. Det kan du inte säga när jag säger att jag ska ha den i min shop. Men jag kommer vilja köpa den då. Jag filmar ju nu. Men filmar du? Ja, men du syns inte. Nej, men Sandra. Vita byxor. Kanske. Och de här är snygga. Beige byxor. De här kanske ska ha ikväll. Eller imorgon. Mm, jättefina. Är det linne? Typ. Mer jeansjackor. Den här då, den är tvek. Den är jättesöt, men om jag aldrig använt den kommer jag göra det då. Oj! En horig body. Den kanske jag ska ta den. Ja, det här är något för dig. Pongo. Nej, alltså jag är så less pongo. Jo, nej, inget mer pongo. Pastell är ju inne nu igen. Mm, de där är ändå fina. Kan det gå i då? Nej. Ytterligare en jeansjacka. Så här många jeansjackor kan man inte ha. Nej. Alltså, är det här jag? Nej. Nej, vem fan vem är det? Vem är du? Jag känner inte igen dig när du har på den där. Nej, det här är inte min färg. Nej. Nej. Nej, men den var inte din stil heller. Nej. Har du använt den någon gång? Ja. Den här vet du fan. Alltså jeanskjol som är lång. Ja, men jag säger inte om det. Alltså det är ju svinkallt ute. Det kan man lugnt säga. Så, nu ska jag alltså packa det som ska till shoppen i de här. Det här kommer också till shoppen. Jättesöt topp, men jag tycker inte den passar mig. Super jävla fin, men jag har liksom två såna här. De här, sjukt coola. Tjena. Okej, så jag får fortsätta min garderobsrensning typ imorgon eller något. För nu måste vi fan laga mat. Klockan är... Vad är klockan? Ja,
Ja, typ. Så här har vi lite snacks man kan norpa på. Somrigt med vattenmelon. Mm. Så vad var steg ett då? Antag att steg ett är väl att få de här in i ugnen. Och sen lägga salladen i vatten. Och börja med burgarna. Lite music kanske. Den är 7:30. Nej. Det är konstigt att vara på svimma. Lyssnar vi på skit. Okej, nästa steg. Dressing. Skala och hacka lök. Blanda den med mayo, senap och chili. Ska man ta ett bröd? Mm. Ah! Så, äntligen. Nu. Satan! Jag bara sprutar, jag har hört ett så här ljud i hela mitt liv. Ta papper till mig, ja. Salt då. Jo. God. Det var väldigt god. Det blev faktiskt sjukt god mat, alltså. Verkligen. Nu. Alltså, ni kanske har sett det här memo. Jag skulle kolla så här, vilka kör det här typ. Och då fick jag upp Jani, alltså från Robinson. Och jag tänkte att jag måste göra en videohälsning till morsan. Då skrev jag in så här till han, min mamma har nyss fyllt år. Och det, alltså, han säger fel. Jag skrev så här, min morsa har nyss fyllt 57 år. Och han säger 47 i videon. Men det är Jani det. Men i alla fall så fick jag det här av han typ igår. Och nu tänker jag att vi ska gå hem till morsan och visa henne det. Jag vill ju se hennes reaktion i det liksom. Så vi går. Hej! Hey. Då var det en videohälsning. Från vem då? Är det från Bradley? Hej Anna-Karin. Jag hörde från din dotter Sandra att du fyllde nyligen 47. Han säger och det är jättekul. Jag hoppas att du fortfarande älskar dina födelsedagar som jag älskar fortfarande mina. Jättemycket. Och jag hörde att de ska nu fira dig. Och jag hoppas väl att de firar dig ordentligt. Se till nu Anna-Karin. Att de firar dig riktigt som du förtjänar. För du ska bli firad stort och fantastiskt och pampigt. För det är alltid kul en födelsedag. Och desto pampigare, desto bättre. För det tycker jag. Och jag hörde också att jag är din favorit Robinson. Och det värmer att höra. Jag blir så glad och så positiv. Jag blir ännu gladare och positivare. Man värmer här jättemycket av att höra att jag är någons favorit. Jag tycker det är så fantastiskt. Och Robinson är det bästa som jag har varit med. Och jag vill verkligen dela med mig av allt det roliga jag gjorde. Allt det fantastiska jag fick se. Och att Sandra och de firar dig riktigt, riktigt ordentligt, Anna-Karin. Och nu är nu ett jättestort grattis i efterskott från mig. Från mig till dig. Ett stort grattis i efterskott. Och jag vill ge dig en där luftkram, en virtuell kram till dig. Och hoppas jag att din födelsedag blir helt perfekt på alla sätt. Och ha det så bra. Lycka till. Och ha en fantastisk födelsedag. Var glad och positiv som mig. Och njut av allting. Fick ju mycket för pengar. Jävligt mycket. Någon hade bara kunnat säga grattis Anna-Karin. Ja, precis. Tack så mycket då, Sandra och Janne. Och det var kul att se det här. Du får skicka den till mig. Jag mår så här. Man har tagit på sig samma hatt. Har du varit någon galen idag igen? Spinning like a broken record. For a player you don't know that many major chords. Det är dagen efter. Igår var inte en så bra dag faktiskt. Alltså både jag och Måns kände att vi skulle lägga oss på. Vi var väl svikna över morgonen egen date night. Inte en kul känsla. Men det var ju så jävla sent vi kom igång. Och då var det istället så här. För det vi älskar ju liksom så här tiden innan. Man lagar mat tillsammans. Men nu var båda bara så jävla trötta. Bara, vi måste ha mat nu. Och sen var man skittrött. Så alltså efter vi hade varit hos mamma. Ja, då var vi tvungna att städa. Efter matlagningen liksom. Och ja, städa all over. Så det var typ bara en fredag. Vi städade och sen så gick vi och la oss. Och jag blev typ bakis. Ja, perfekt. Ja, men så det var lite synd.
Men idag är det en ny dag, det är lördag. Måns har tenta idag, så han har ställt väckaren på klockan 8. Jag har varit på promis och nu tänker jag fortsätta med garderoben. Och vi ser redan klar förbättring i detta hallutrymme. Jag har faktiskt spärt ner alla kalasgrejer i förrådet. Här har vi en klar påse. Men gud, jag typ smackar den här för fullt. Jag är rädd för det. Jättetung är den. Och här tänkte jag påbörja en ny dag. En söt basic top. Och den här tycker jag också är så söt, men alltså jag måste helt enkelt inse att har jag inte använt den kommer jag nog inte göra det. Även fast jag, ja, jag har lite svårt att göra mig av med plagg. Jag är lite av en hoarder. Den här kommer. Förra vintern fick jag typ så här, det var när jag och Måns började dejta. Och jag bara, åh, jag var så nya snygga dressar hela tiden. Så här, alla pengarna gick till dressar. Och nu har jag insett att, alltså jag kan inte ha så här många dressar. Jag har ingen plats för det. Gud, alltså jag tänkte tillbaka, det var verkligen jobbigt att leva dejtinglivet. Och försökte vara fin hela tiden. Jag frågade faktiskt, jag kommer inte ihåg hur vi kom in på det här. Men Måns sa typ nyss, bara, ja men förut då hade du typ så här. Ja, men då hade du sexiga trosor och så. Åh nej, stackars Måns. Jag catfishade han och bara trodde att jag hade sexiga trosor hela tiden. Så orkar jag inte ha det. Alltså det är inte bekvämt. Jag kommer aldrig att bli en så här porrig tjej. Jag vill ha det, men jag ger upp. Två skitsnygga kostymbyxor, men som jag inte tycker passar mig. Och så nu börjar jag bara, de här kanske jag måste prova ändå. Snygg klänning, men jag är fan inte bekväm i den här. Det här har vi bra ordning. Nu ska det bli samma här då. Kanske börja med vitt. Vitt, rött, svart, lila. Alltså, de här är ju superfina. Kinsa hade de här på sitt bröllop, kommer jag ihåg. Jag har sparat de här nu skitlänge, för jag bara, åh, jag ska ha de här när jag är gift med. Men alltså, jag tror inte jag kommer ha det. Ja, alltså, jag passar inte i ballerinaskor. Jag tror att det är rätt beslut. Eller kommer jag ångra mig? Jag får hoppas att Måns klarar tentan nu, för vi tänker att när det väl är dags för bröllop, då kan han köpa nya skor till mig om det skulle vara så. Visst? De här skorna, alltså det var verkligen love at first sight. Men jag har aldrig använt dem, jag måste inse att jag kan inte gå i dem. Eller? Det är jättehög klack. Ja, nej. Så de här kommer jag använda dem igen. Pastell, det är väl inne igen. Jag tänker alltid, jag bara, ah, men någon gång kommer jag nog vilja ha dem. Men jag gillar inte ens pärlor. Men de här är fan, de ser fan ganska använda ut. Och sen vad hade man någon metallic år. Men de här är fan också skadade. Oj, de här var ju fina. De här var jag så nöjd när jag köpte förra året. Men jag tycker inte var inte så sköna de heller. Men måste man inte ha ett par guldiga skor för att må bra? Nej, jag får nog inse. Glitterskorna, de åker på loppis. De har ju stått där uppe i 3 år och aldrig blivit använda liksom. Oh, nej, det gör ont. Det gör ont. De här kanske man kan i alla fall kan ha kvar. Kommer ni ihåg den hösten när pärlor var inne? Alltså jag blir så leds när jag ser en pärla att jag dör. Nej, men klacken är så fin. Men nej, som sagt, skulle jag ångra mig så har vi alltid Måns att förlita oss på. Och alltså, de här måste jag faktiskt säga. Alltså, jag trodde typ att jag var cool och trendig när jag köpte den här skon. Jag köpte den på rea, kommer jag ihåg, och det var jävligt tur. För de kostar 800 kronor nya. Men jag tänkte att jag skulle gå runt med en död fågel på hälen. Jag tänkte bara, gud så jävla trendig och cool man är. Men som tur är så har jag aldrig använt dem. Alltså jag ville vara Carrie, ni vet. Man vill ju alltid vara Carrie. Men jag är tyvärr inte det. Jag bara inser. Man är väl mer Britney Spears. White trash. Och det här är loppis höga. Jag hoppas att ingen blir jätteledsen att ni inte får köpa min döda fågelsko. Och den här, alltså kommer jag någonsin att använda den här bröllopsväskan. Alltså varför har jag en massa bröllopsgrejer? Jag tror inte det. Men den är lite fin. Alltså du ser, jag har varit lite väl för allt som glittrar. Nej, jag får på loppis. Eller det gör ont, det gör ont. Men den är fan ful. Blommor. Väska med blommor på. Men alltså jag blir jätteirriterad att det är så dåligt. Gud, röd ansikte. Helt i öronsträngen. Jag är bakis och jag ska ju festa ikväll igen. Nej, den åker på loppis. Jag måste, alltså jag har aldrig använt den och jag har haft den i 5 år. Men, åh, det gör ont! Nej men vi ska ut och äta ikväll. Så nu tänker jag, nu måste jag verkligen sätta på ett kol och göra ett sista ryck innan jag måste börja fixa mig alltså. Och alltså de här Jeffrey Campbell-skorna. Gud, den här var ju fan. Ja. Alltså jag har alltid varit osäker på klacken på den här. Det ser ut som ett djur, alltså en näbbmus eller något liknande. Men det var såklart det glittriga spännet som gjorde att jag var tvungen att ha den.
Åh, gud. Gud, de här är till och med på väg ner. De har känt av auran här inne. Alltså, de här kan väl aldrig bli inne igen. De är lite väl extrema. Det här är ju Lisbeth Salander. Nej, men det här kommer man ju aldrig använda. Se, det är liksom ton lagerdamm. Kanske ska försöka en bild till morsan. Ska de på loppis? Och här vill jag också vara Carrie. Men rosett, alltså jag aldrig gillar rosetter. Glitter, glitter, glitter. Men de här är ju fan snygga. Ja, igen. Glitter i sko. Mammas enda svar var, jep. Så de här ska väl på loppisen då. Det här använde jag typ också en gång. Och jag kommer ihåg, alltså den kvällen glömmer jag aldrig. Vi var ute på krogen. Och jag kommer ihåg, jag kände mig så jävla snygg i de här. Och den kvällen så var Nicky Stockholm. Han var DJ. Och då det är första gången det här har hänt. Då kommer de fram personalen och bara, här. Alltså med shots och bara, det är från DJen. Och sen kommer det flera shots under kvällen. Och det sjuka är att jag tror inte Nicky Stockholm vet. Att vi går way back. Det året liksom alla var besatta av Big Brother. Då la jag ut, alltså jag klippte in bilder med oss här i Photoshop. Då var det jag och Nicky Stockholm. Och så la jag ut det på Instagram. Och alltså, jag gjorde sjuka hashtags på den tiden också. Alltid bara, sexy girl and boy. Då kom jag ihåg att han såg, jag taggade väl han också. Vet jag, man var helt crazy, man förstod ju inte hur Instagram var. Men jag kom ihåg att jag taggade han och sen så skrev han någonting. För då skulle han vara här i stan, just ja. Och det här, vad är det då? 10 år sedan? Nej men typ. Och sen då förra sommaren, nej men så var det förra sommaren. Då möttes vi igen. Men han visste nog inte att det var samma kvinna som en gång gjorde sexy hashtags. Det var min historia med de här skorna. Ja, de är ju jävligt, alltså, statement. Statement piece. Jag sa ju alltid det förut, bara, åh, jag älskar bara statement pieces. Men alltså, ja, så kanske man kan leva om man är Carrie. Nu tänker jag att det är bra att satsa på basprang. Så jag kommer inte använda de här. Även fast jag tycker att de är jättefina. Eller? Kanske här uppe blir silverskorna, gör de så bra. Sådär! Fy fan vad bra det känns. Kolla liksom den här sidan jämfört med denna. Men det är... Ja, nu hinner inte jag mer. Det får jag ta imorgon. Nej, men så ikväll ska vi på restaurang. Jag, Emma och Fanny. Emma kunde inte komma förra helgen när jag hade mitt kalas. Och det här är alltså... Det är ganska många emmor i mitt liv. För jag hade ju 2 emmor på festen. Men jag har alltså en 3:e Emma. Ja, hon kunde inte komma. Och sen är så, hon fyller år dagen efter mig. Så då tänkte vi så här. Ja, vi firar oss båda 2 på restaurang. Så jag, Emma och Fanny ska ut och äta. Och sen kanske lite, ha lite drinking night hos Fanny. Så jävla mysigt skulle bli, det var skitlänge sedan jag träffade Emma. Och vi har ju känt varandra, alltså sen dagmamman. Fanny var 2 år, Emma var 3 och jag var 4. Så vi har ju känt varandra hela livet. Och vi ska ut och äta på liksom så här finaste restaurangen i stan. Vin, god mat och tjejsnack, det kan inte bli bättre. När man talar om trollen, alltså den här bilden är fruktansvärd. Jag vet inte varför jag har den. Hallå. Tjenare. Jag tänkte inte, har du kontroll hemma eller? Kan kolla. Ja, jag tänkte att du vågar nu. Kaffe kort till efterrätt, vi gör det av. Jag tappade kameran på objektivet rakt ner i handfatet. Så vi får se hur länge detta håller i sig. Det låter väldigt konstigt när jag startar kameran nu. Men det är min vanliga teknikförbannelse liksom. Nu är klockan i alla fall typ 5:00 eller någonting. Så det är dags att dra till Fancy. Häng med! Välkommen. Tackar! Och födelsedagsbarnet har vi här. Oj, oj, oj. Du har inte snåla in på snackset, ser du den? Nej, för fan. Och de där, har du nu smakat dem? Ja. Nyhet. Var den god? Var den Nu går vi till restaurangen. Ja. Har du ny? Ja. Jättesnygg. Så. Det var lamm för oss alla. Och vad var det? Lamm, sötpotatis. Ja, det är det jag kommer ihåg. Något sånt. Något sånt. Just det, bra Emma. Hur smakar vi? Men jag tyckte det bästa var, ja men just när jag kom. Raggan på det. Nej!
Nej, men då stod vi och pratade i telefonen. Ni hade ju en telefon där mellan hallen och köket typ. Jo, det var bara. Den grå. Du stod där. Och så jag hade ju sagt, alltså jag hade ju pratat med Fanny, så hon visste att jag skulle komma. Så här, för jag trodde att du skulle bara vara du hemma eller någonting. Det känns så jävla sjukt. Och så, det känns som att vi var i samma hus, men det känns som att vi var så jävla långt ifrån. Ja, för då pratade du med han. Och sen så vände du om och kollade på mig. Och så grät du. Jag gick upp och typ sprang upp i trappen. Ja, men jag ville inte med detta. Jag hörde ju typ att du var arg på. Ja. Men sen när du vände om och såg på mig, då var du, alltså då grät du. Och jag var så jävla dåligt av det. Men då kände det som, för jag tror aldrig att jag sa det. Jag tror bara att jag gick upp och jag tänkte så här, chocken. Att typ såhär, men Sanna kanske inte vill att fan du ska veta något. Nej, men alltså det blev så här. Men jag kommer ihåg det jävla här. Men känns det, för jag pratade aldrig med dig om någonting. Nej gud, jag hade ju ingen aning om vad du gjorde. Det var ju fan fiender. Ja, då var ju fiender. Ja. Ska vi hitta varandra? Ja. Ja. Men ja, är kort. Jo då. Ja, är det det? För då är de korta monstrum. Jo. Måste vi ligga. Kör lite så här, pick a hole. Yes, ja, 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 exakt. Droppa så här. Måste du vänta muskler? Fet pil. Ja, jag vet inte. Jag väger upp kring. Kvinna som mött. Då var det allt för idag. För efter tjejkvällen här då får jag hem och la mig helt enkelt. Men alltså jag måste säga det, om ni har kollat nu ända hit, nu kommer hemligheten med denna video. Nej, men jag vet inte fan om det lyser igenom min energinivå. Alltså jag var så jävla trött den här helgen. Jag ville bara säga det liksom. Jag mådde lite allmänt piss helt enkelt. Men ni vet, what doesn't kill you makes you stronger. Dagens quote. Men hoppas det var lite kul i alla fall att se min rensning här nu då. Och ja, eftersom att jag inte varit klar så måste jag fortsätta med detta evighetsuppdrag. Och just det, kom ihåg, kolla in min shop på J-Trade. Då tänkte jag tacka för mig. Puk på er allihopa. Simma lugnt där ute. Love you.